Står här på Borås Arena. Dalsjöfors som möter Hammarby. Tredje omgången med Mimmi Lövenius. Så uttalar man det. Du fick hoppa in i andra halvlek. Vad tycker du om din egen insats? Jo, det kändes bra. Det var ju första allsvenska matchen så det var pirrigt, men det tyckte det gick bra. Lagets hela insats då? Känner du över den? Jo, vi kämpar på bra. Sliter för varandra och det lönar sig, tror jag. 0-0 resultat, lika. Ändå en poäng. Här känns bättre med lite 3 poäng där. Ja. Vad är det ni bör förbättra? Vi får sätta våra chanser kanske. Och fan, vi har ju haft ganska låg press och sånt nu, men nu börjar vi med lite högre. Och då tyckte jag att vi vinner med boll och får mer målchanser. Det gäller bara att sätta dem också. Hur laddar du upp inför nästa match? Jag vet inte riktigt. Kolla lite TV-sporten. Tack så mycket, Mimmi. Tack.